Hur mycket är 30% av 40 kronor? Här så kan jag tänka så här då. Hur mycket är 10% av 40 kronor? Jo, 10% av 40 kronor. Det är ju en tiondel av 40 kronor. Det är 4 kronor. Och om 10% av 40 kronor är 4 kronor. Då måste 30 procent av 40 kronor vara 3 gånger så stort så 4 gånger 3 det är 12 12 kronor så svar 12 kronor